följande påstående. Sant eller falskt? Om du fördubblar sidan i en kvadrat så blir kvadratens area 4 gånger så stor. Okej? Så vi börjar med, till exempel vi har 2 här då. Så arean på den här är ju 2 upphöjt till 2 är lika med 4 areaenheter. Om vi fördubblar den 4 så har vi arean på den här är 4 upphöjt till 2. Så har vi 16 areaenheter. Så är det 4 gånger. Ska göra en annan 5 då. Så area på den är 5 upphöjt till 2. Det är 25. Fördubblar jag den, då får jag 10. Så har jag area på den är 10 upphöjt till 2. Så får jag 100 areaenheter då. Så ser du det 4 gånger också. 25 gånger 4. Så om jag skulle göra så här nu då, x då. Så arean på den är ju x upphöjt till 2. Om jag ska fördubbla den så blir det 2x. Så arean blir 2x upphöjt till 2. Så får jag 4x upphöjt till 2. Så det är påståendet är sant.